mot Värnamo med 2-1 i Smålandsderby tidigare i veckan. Kan du ge en kort återblick från matchen? Ja, det var väl en kämpamatch, en lite krigarmatch sådär. Men vi vinner med 2-1 och det känns jättebra. Efter 3 spelade matcher har ni 3 vinster. Vad är det som gör att ni vinner matcherna? Ja, vi gör rätt mål mer än motståndaren i alla de 3 matcherna och då blir det 3 poäng. Så att, det är väl därför. Hur är stämningen och känslan i laget så här efter så pass bra inledning på säsongen? Ja, men den är jättebra. Man kan ju inte ha mer än 9 poäng efter 3 omgångar så att den är på topp. Finns det en risk att man slappnar av? Nej, vi är på varandra hela tiden, både ledare och spelare, att fortsätta jobba med vår utveckling och spel så att det finns ingen risk. Match mot Gais på måndag. Hur går tankarna inför den matchen? Ja, det är en match som alla andra. Det är värt 3 poäng och de skulle vi vilja ha med så att ungefär så. Det blir en 3:e hemmamatch för er del. Anser du att det är en fördel? Jo, men alltså vi är starka hemma, det vet vi. Fantastisk publik som stöttar oss. Och, så, jo, det kan vara en fördel.